Grattis, bror. Ashtafari MMA-nytt står här med Chris Spång. Först och främst, grattis till vinsten. Alltså, för det första är det så jävla kul att göra intervju med MMA-nytt igen. Fan vad jag har saknat det. Mastak, jag älskar det. Jag har saknat det som fan. Bobby, så jävla roligt att vara här igen. Jag vill börja med att tacka Putte för att ha stöttat mig, tagit mig tillbaka och gjort min comeback med mig här. Det har varit ett helt fantastiskt träningsläge vi har haft. Vi har haft 8 veckor att förbereda oss. 5 i Miami på American Top Team. 3 veckor på All-Star. Tack Andreas, tack Alex, tack alla som har stöttat mig. Tack min team borta i USA. Det känns skitkul att få göra min comeback. Kan inte vänta nästa match. Du har ju varit borta ett bra tag. Hur kändes det att du fick till ett sånt avslut och framförallt framför hemmapubliken? Vet du, jag började här för alla som har följt min karriär för innan. Jag började flytta direkt från Småland hit när jag var 18. Kört stenhårt i ungefär 7 år. Inte haft någon vila. Så jag tappade min glöd lite. Jag kände att jag behöver vila lite. Så jag tog 2 år av. Jobbade som modell. Det har varit jävligt kul. Jag lekte av mig. Nu är jag tillbaka. Och det är allt på grund av tack vare Putte som har tagit mig tillbaka sina comebacken. Tack Putte, du är bäst. Jag älskar dig. Gick allting som du förväntade dig eller var det något som förvånade dig? Han visade mig mer respekt än vad jag trodde. Jag har sett hans match innan. Han är skitstuff striker. Han går alltid tiden ut och han bara svingar på. Och jag känner att så fort jag träffade honom någon gång, sen så fort han var på väg ner mot marken, det var redan över. Du är fortfarande ganska ung i karriären, men du har redan varit i både Strikeforce och UFC. Vad väntar härnäst? Också förra året gick jag faktiskt proffsboxningsmatch och jag skrev på ett kontrakt där. Men de har lärt mig gå MMA också, så det, jag har inte riktigt varit helt bort där jag har kört boxning under tiden, men det är skitkul att vara tillbaka. Jag vill fortsätta gå på den här galan, fantastisk galan, wow! Vilken grym gala detta var, jag är jätteimponerad av den här galan, jag vill komma hit och gå på nästa gala igen. Tack så mycket och lycka till i framtiden. Tack.